tufft, men kul. Jag tycker det är bra. Det går som det ska. Vad är det som är kul då? Jag träffar andra utifrån de andra boendena. Och sen får, som sagt, får lära sig lite nytt. Vad är det som är tufft? Ja, jag, som sagt, jag har ju inte läst sedan 85, så att det är ganska tufft. Och vad tänker ni att det betyder att ni pluggar nu? Det betyder att man får mer kunskap om det vi jobbar i. Man får mer lön. Och hur tror ni att det kommer påverka där ni jobbar? Kommer ni bli bättre på ert jobb efter det här? Jo, det tror jag. Jag hoppas att man får lite mer chans typ att få ta blodtryck och göra lite mer på det som man läser och studerar. Och vad tänker du? Jag tänker att man får mer kunskap. Och då kan vi ta det till jobbet och då kan vi få en mer säkrare miljö. Hur känns det i magen liksom att kunna titulera sig som undersköterska? Bra. Ja, nej, men det känns bra. Då är man lite stolt. Ja.